Varmt välkomna till Quizaleta, frågesportprogrammet där vi snackar fotboll. Och vi är väldigt glada att så många har tittat på de första två avsnitten. Och jag får ju säga att jag är lite stolt över David Fjäll och Jesper Hoffman, mina poddkollegor och kollegor överlag då, som ja. Har gått härifrån med två raka segrar. Ja, men jag ska inte säga att vi har haft tur bara, men det har liksom... Vi har haft vissa moment som har gått väldigt bra och så. Men sen tror jag att det har varit ganska bra för i synnerhet Jespers ställning i podden att det har gått bra för honom här. Med tanke på att det har varit lite uppförsbacke mellanåt i podden. Förlåt vad menar. Ska jag börja syka med här inför tredje matchen? Ni har ju liksom en speciell relation. När ni är ansträngd och så går det ändå väldigt bra. Ja, vi skärper oss i stridens hetta. Då förstår vi att vi måste samarbeta och då går det bra. Då går det bra. Hur är känslan nu då inför den här... Ja, idag blir det ju en riktig kraftmätning för oss. Vi pratade om det innan. De vi ställs emot är nog bäst hittills. Och solklara favoriter. Jag har ju slagit några samtal och kollat upp de båda herrarna. Och enligt ryktena nere i Kalmar så är ju Johan Israelsson ett uppslagsverk. Och Jesper Arvidsson vet man ju är en riktig nörd. Har ju koll på alltihopa, om det är EM, VM. Han har själv spelat i Allsvenskan i 1000 år och nära landslag och sådana saker. Så att jag blir förvånad om inte de tar egentligen rubbet. Jag fortsätter med den här ödmjuka stilen. Får se om tittarna köper den. Ställer vi över frågan då till Johan Israelsson, sportchef i IFK Stuxund, och Jesper Arvidsson, fotbollsspelare i Brommapojkarna tidigare. Elfsborg, Djurgården, Vålerengen, Sirius. Är det ni som är favoriter här? Nej, absolut inte skulle jag säga. Det är ett oljat maskineri där bortifrån. Så att, jag tror att vi håller oss också på den ödmjuka sidan. Och det blir tufft motstånd. Vi ska göra vårt bästa. Men man kan ju aldrig gå upp här som favorit när de har stått liksom på tronen i 2 veckor i rad. Så det går inte, killar. Första gången vi får möta ödmjuka motståndare, det är bara det jobbet. Det är kanske ett dåligt tecken då. Det rubbar balansen här i studion. Jag stressar det. Ja, precis. Då kanske jag ska bli mest ödmjuka då. Ja. Jag säger att det här kommer inte gå alls. Härligt att du blir också lite överlag då, 3-2-tema. Det gillar jag. Jesper är ju en av våra favoritgäster och Johan är en stor del av den podden. Hur känns det att möta liksom? Det är ju lite familj här. Ja, men det är ju 3-2-laget där. Så jag känner mig som en del av det, beroende på lite hur det går idag också. Så jag känner mig som en vinnare oavsett kanske. Du känner dig som att du har vunnit 2 matcher redan. Jag har ju suttit och hållit på er i alla fall, så absolut. Ja. Jag är lite team 3-5-2 kan man säga. Men ni får på något sätt vara teamproffsen då, eftersom ni är liksom aktiva i fotbollsvärlden på riktigt. Ja, varför inte? Proffsen kanske vi kan kalla oss efter också. Vi får se. Vi ska börja precis som vanligt med uppvärmningen och vi avgör vilka som får välja då tema med en klunts. David kliver fram här mot Jesper Arvidsson. Bästa vän är det som gäller. Ni får välja när ni vill köra igång. Jag måste tänka vad du kan vara för tid. Ja, det är ingen proffsklunsare jag möter nu. Så då väldigt tänker jag. Enkelt. Jag tror att du kommer köra den, ja. Jag ville inte vinna. Lämna över initiativ. Det gäller att läsa. Spelförståelse, det är din styrka, David. Inte på fotbollsplan. Kanske inte. Och ni som vann klunsningen får välja vilket tema ni kör. Det är 90-tal versus 2010-talet. Vad väljer ni? Jag väljer att köra över dig faktiskt. vi tar 90-tal. För min tanke är att där är både jag och Jesper starka. Ja, du ska vara stark. Jag hade föredragit 10-tal, men vi kör 90-tal. Vi får gräva i... historieböckerna. Nu kan du luta dig tillbaka då. Ja, exakt. På David. Nej då, vi ska samarbeta. Vad känner ni då att ni har fått 2010-talet? Känns det bra? Det känns bättre än 90-tal i alla fall. Min första spontana tanke var ju att 90-tal skulle passa mig bättre. Men när vi resonerar lite så kanske 10-tal är bättre. All right. Det som gäller med uppvärmningen då är att ni kommer få 3 frågor som innehåller... Varje fråga innehåller 2 frågor. Det finns 2 svar för er att reda ut där. Och det är 1 poäng per 1 svar. När jag har läst alla 3 frågorna så har ni 90 sekunder på er. Och när den klockan är ute, även om ni inte har plittat ner något svar eller ger mig något svar efter det, så är det liksom kört. Finns det någon form av Fergie time med de här 90 sekunderna? Nej. Okej, tråkigt. Tråkigt. Det var bättre på 90-talet.
90-talet då, är ni redo? Ja. Vi är redo. Mm. Då börjar jag läsa upp frågorna och ni kommer ju se dem också i skylten där. Första frågan är, IFK Göteborg dominerade ju svensk fotboll under 90-talet med flera SM-guld och framgångar i Europa. Bland annat gick laget till kvartsfinal i Champions League säsongen 94-95. Vilket lag blev man utslaget av och hur många SM-guld vann man på 90-talet? Fråga 2. År 1997 slog Inter ett nytt transferrekord och man värvade superstjärnan Ronaldo från Barcelona. Det skulle dock bara dröja ett år innan en annan brasse blev den dyraste övergången. Vilken klubb köpte honom och vad heter spelaren vi söker efter? Och tredje frågan. År 1995 blev George Weah första spelaren från Afrika att vinna Ballon d'Or. Vilket land kommer legendaren ifrån och vad har han för yrke idag? Mm. Nu går klockan. Det är den där, hur många SM-guld? Nej, men det är 90, 91, 92 vann AIK, 98 vann AIK, 97 vann Halmstad, 99 vann Helsingborg. Så då har vi 90, 91, 93, 94, 95, 96. Sex stycken. Ja. 90, 91, inte 92, 93, 94, 95, 96. Sex stycken. Sex stycken, precis. Så, då är vi klara. Ja. Det är lugnt. Bra. Ni är klara. Ni har en. Nej, men det där är lugnt. Ni kan svara nu. Ja. Jag hoppas att vi hörde rätt frågor, men vi var rätt överens om tvåan och du var helt övertygad. Right, ska vi ta den då? Vi kör då. Ja, men vi kan kolla nu. Ni, så, ja. Ni har ju doktorer. Ja, men det är lugnt. Då har vi dem. Ska vi ta dem? Fråga ett då. Vilket lag slog ut IFK Göteborg där 94-95 i kvartsfinalen? Och hur många SM-guld tog IFK Göteborg på 90-talet? Det sjuka var att på den här tiden ska jag hävda att Göteborg kanske var en av Europas fem bästa lag. Men tyvärr för Blåvitt så mötte de Bayern München i kvartsfinal. Vann emot United sista matchen hemma med 3 tror jag. De har vunnit 6 SM-guld på 90-talet. Den Nilsson märkte nog den största övergången. Och han gick till, hör och häpna... Real Betis. Nej, vänta nu. Real Betis. Real Betis. Och sen så George Weah från Liberia och han är president. Full pot, grabbar. Bra. Grattis. Tack. 250 millar svenska kronor gick Den Nilsson på. Jaha. Får man hjälpa alldeles för då? Bra jobbat. Ja, exakt. Ja, starkt jobbat. Var du nöjda? Det var enkla frågor. Ja, eller hur? Hade du tagit alla? Ja. Press på er då direkt. Absolut. Ni vet. Och vi tog det på 30 sekunder bara, om vi får bonuspoäng. 2010-talet alltså. Jag läser upp frågorna och efter jag läst upp dem så tickar klockan på 90 sekunder. Och vi söker alltså 2 svar från varje fråga. Jag börjar med fråga 1. Ciro Immobile var/är på god väg att slå målrekordet i Serie A med sina 27 mål efter 26 omgångar den här säsongen. Men vem har nuvarande rekordet och hur många mål under en samma säsong då? Fråga 2. 3 svenskar har spelat för LA Galaxy MLS, var Zlatan är en av dem. Vilka är de övriga 2? Och fråga 3. Under Champions League-säsongen 2009-2010 och 2010-2011 tog var sitt skrälllag sig så långt som till semifinal för första gången i respektive klubbs historia. Vilka då? Och där drar klockan igång. Är det inte... alltså nuvarande är ju... vad fan heter han? Och rekordet handlar om... Skitsamma. Galaxy, det är ju... det är väl Miami, tog väl Beckham eller nu va? Ja. Och det är väl LA va? Något sånt där. Var det inte det? Miami. Och sen är det Los Angeles han spelar. Vad fan heter han? Alltså frågan är vilka är de andra 2 svenskarna? Jaha! Ja, det är Ishizaki. Vinnen som Ishizaki va? Ja, exakt. Champions League 29-23 skulle som... Två lag som gick till semifinal första gången. Den har vi ju missat. Stora klubbar. Den har vi. Men alltså de andra klubbarna som gick till skrälllag, vad fan var det? 2009-2010. Semifinal första gången i klubbens historia. 2009-2010. Var det bara Valencia som var final 2 i den? Nej. Men vilka fan var det som... 20 sekunder kvar. Hur många mål? Vi måste gissa på nu, hur många mål i alla fall. Ja, hur många mål? 27 mål. Har man 30 då? 29-30. Vilka? Han har väl säkert 30... Ja, gissa 34 mål, och så är det ju han inte forwarden, tror jag.
store jäveln. Fan, Bobo Vieri heter han det. Ja. Ja. Där är tiden ute och då vill jag ha svar på fråga 1. Vem har det nuvarande rekordet och hur många mål? Vi tror, vi gissar att det är Bobo Vieri på 34. Mm. Och fråga 2 då, vilka är de två svenskarna? Ja, den har vi väl, Willensson och Ishizaki. Jag läser helt fel. Jag tror du är två andra klubbar. Det var, och jag... fråga 3 då, vilka är de där två lagen? Nej. Då har tiden gått ut så att ja. Då bommar ni de två. Ni hade ju rätt på svenskarna där. Det är ju Ishizaki och Chippen Willemsson. På fråga 1 så är det Gonzalo Higuaín på 36 mål. Så 2 poäng till Enos. Och sista då, vilka var tiotalet? Ja, skrällagen var ju Lyon 2010 och Schalke 04 2011. Den hittar man ju inte alls. Vilka var i final? 90-talet alltså. Men inte vann väl mot... Nej, de slog dem i semi. Inte slog... Vilka slog Inter i finalen? Vilka slog Inter? Ja, vi får återkomma till den. Ja, återkomma till. Bayern München slog dem. Ja, så var det. Mm. Och Barcelona vann. Det där är ju, den där typen alltså. Av frågor är ju väldigt svåra. Så här, 10 år sedan, säsongerna går lite ihop. Mm. Man glömmer bort lite vilka lag som möter vilka och sådär. Ni fortsätter på det ödmjuka spåret. Härligt. Nu går vi vidare till nästa moment som är Mr. X. Här är det inga konstigheter. Vi kommer söka efter en spelare och börjar precis som på spåret på 10 poäng. Och ni trycker när ni tror er veta. När ni har tryckt, då kan ni ju inte motståndaren svara på samma poäng. Och då gäller det att ni skriver namnet på de här fina whiteboard-tavlorna. Och så vänder ni på det. Yes. Och sen får det andra laget då chansen att svara på nästa poäng. Och jag kommer ju läsa hela vägen ner till 2 poäng. Feeling, då bara kör man. Känner ni er redo? Bolla först. Ja, på 8, någorlunda. Någorlunda. Mm. Okay. Känner ni er redo? Ja. Någorlunda. Kommer någon konstig tanke här, men vi kämpar. Det är mycket på. Taktik på den här sidan. Ja. Härligt. Vi drar igång. Mr. X, vem är spelaren på 10 poäng? Den här spelaren föddes den 15 oktober 1977 och har under karriären spelat fotboll i 6 olika länder. Han inledde sin proffskarriär i Argentina och 2014 skulle vägarna korsas med en viss Bojan Djordjic då även karriären avslutades för den spelaren. Jag tänkte också på det. Ska vi chansa? Ska vi chansa? Chansa då. Kör. Ja, vi jag tänkte också på det. Slår man eller? Hur länge får man tänka? Ja, då ni får skriva där och vända. Ja. Och ni säger inte än. Jag går vidare till 8 poäng. Han är mest känd för sina år i Italien där han var i hela 10 år. Därefter gjorde han bland annat en säsong i Spanien men lyckades inte rädda kvar laget i högsta divisionen. För sitt land gjorde han 71 landskamper och 34 mål. Vilken forward. Ja, det var ju... Ja, det var ändå värt att komma i fatt om det. Ja. Illa ändå att vi vågar lite. 10 år i... började Argentina och sen så 10 år i Italien. Vi går vidare till 6 poäng. Under karriären har målsprutan spelat med stora namn som bland annat Zinedine Zidane, Zlatan Ibrahimovic, Olof Mellberg och Royston Drenthe. 2001-2002 vann han Serie A:s skytteliga och samma säsong blev han vald till ligans bästa spelare. Nej, han spelar. Nej, det gör det. Han är inte men så gammal. Men däremot kan det vara Henry. Fast han var till 10 år där. Nej, han har inte varit där. 10 år? Skyttekung? Nej, det är det inte heller. Men vänta. 2014, då lirade han för fan med Bojan i Indien. Vi går vidare till 4 poäng. Ja, men det är någon... 1998 blev fransmannen världsmästare och 2 år senare klev han fram som guldhjälte för Frankrike genom det avgörande målet i EM-finalen. Och då skriver ni ner på whiteboarden och lämnar den upp och ner. Och han var ju där i... Och jag läser klart 2 poäng. 6 år efter EM-guldet blev han däremot syndabock när Frankrike förlorade straffläggningen mot Italien som blev världsmästare. Tillsammans med Zinedine Zidane och Thierry Henry bildade denna före detta Juve-anfallare ett av världsfotbollens giftigaste anfall. Mm. Och då vänder jag mig till 10 poängarna här då. Nej, det behöver du inte göra.
Vad har ni skrivit? Visa gärna för frisk, den kameran. Vi vågade friskt, men det höll ju inte den här gången. Obolo. Spännande. När han född? När han född? 77. Han är nog född något sånt, men han lirade ju inte 2014 i AIK. Han lämnade ju 10. Han är nära ändå. Efter guldet. Det är 4 år. Ja. Och då vill vi se facit. Vad ni har skrivit. Här. Ja, har vi rätt. David Trasekén. Mm. Mm. Och då tittar vi på skärmen här och ser vem spelaren är då. Spännande. Ja, men det är David Trasekén. Det som störde där var ju Argentina. Att han har börjat karriären där. Det hade faktiskt inte jag koll på. Nej. Så därför var han inte... Men, och sen hade vi... Han sitter med så länge. Men han började dyka upp på 6 poäng. Men så hade de svarat så då väntade vi in 4. Taktik. Mm. Det gjorde ni bra. Yes. Rutinerat par. Ja. 138 mål på 235 matcher för Juventus. Ja, han var ju makalöst bra i Juve. Och intressant var ju när Zlatan kom dit att Del Piero under period hamnade på bänken också. Mm. Var han så där nörd över kanske? Del Piero. En gentleman. Ja. Mm. Men 10-2 står det till er och nu är det dags för start 11. Startelvan alltså. Ni kommer få en startelva framför er, en känd match. Och där är det 3 namn som är borta och er uppgift är att sätta vilka 3 namn som saknas i elvan då. Och här kan det ju vara läge att kanske inte prata jättehögt då. Så att, då kan ni anteckna och så skriver ni på whiteboarden vilka de 3 spelarna är som saknas. Redo? Jajamän. Ja, kör. Ni är redo? Yes. Härligt. Då börjar vi med första elvan som är Sveriges startelva mot Portugal i U21-finalen 2015. Mm. 2015. Wow. Mm. Är det där? Är det kan vara. Finalen som det var det, va? Sverige vann alltså. Jag tror att... och så är det väl... Är den? Kan vara. Den? Jag hamnar där. Tveksamt eller? Nej, men det låter väl jävligt. Kan vara. 10 sekunder kvar. Ja, men ska vi skriva? Jag tror inte det. Ja, vi kör då. Vi bara drar till något. 10 sekunder kvar. Den är fel. Den är fel. Den bör inte ens ta med. Jag tar bort. Då får ni släppa pennorna. Oj. Det går lite snabbt här, man hänger inte med. Mm. Då börjar vi med er då. Ja, den ena är vi tämligen säker på, det är Kalili. Och den andra är Pontus Jansson, Ponne. Mm. Då tittar vi på vad ni har svarat om. Vi svarade Baffo, Tibbling och Abbe Kalili. Det stämmer. Då ska vi titta på vad som är rätt svar. Och det är alltså Filip Helander, Simon Tibbling och Kalili. Ja. Ja, men det är bra. Ja. Fick ni 2 poäng, eller? Ja. 2 poäng nu till proffsen. Och 1 poäng till Tibbling har vi tagit det. Tibbling, ja, är bra till. Men han spelar ju med dem, det är ju fusk. Ja. Ska du börja med som Svanemar nu? Ja, jag tar tillbaka. Vi går vidare till nästa startelva som är Milans startelva mot Liverpool i Champions League-finalen 2007. Mm. 2 ytterbackar och en yttermittfältare. Den där också. Var det någon ytterbacka? Nej, det är någon större. Ja, men vad heter han då? Spelade han? Ta med honom. En sån där. Då ska vi skriva här då. Ja, ta med. Jag vet inte fan om han utgick där. Den borde jag sätta faktiskt. Känslan är ju att det är 3. 10 sekunder kvar. Ja, vi får se. Ni är klara. Mm. Vad vi. Det är en landslagsspelare säkerligen. Då måste vi ha svar. Nej. Ja, ni lägger ner där. Vi lägger ner där. Ja, då får ni börja då. Visa för kameran där vilka ni hade. Mm. Kratze och Seedorf.
Jag yes. tror Kaladz var med 0-3. Vi har Cedorf, Oddo och Jankulovski. Ja, den är bra. Ska vi titta då på vilka som var i elvan? Mycket riktigt så var det Cedorf, Jankulovski och Oddo. Ja, den är snygg. Den, snyggt, ja. Mm. Mm. Den är riktigt stark. Den är Jankulovski, ja. Bra gjort. Mm. Då kör vi den sista startelvan då, som är Sveriges startelva i OS-finalen för damer 2016. Oj då. Sverige-Tyskland var det. Tre spelare saknas, vilka är de? Mm, men vad tror du om den? Nej. Jag vet en kanske som... Men hon hoppar väl in den här och vet inte ens hur stavas. Har vi mer då? Ja, fan spelar det. Nej, just det, det är ju den här. Den kan hålla på att säga något jävligt dumt. Du vet, hon som ser ut som har ett sånt... Vad fan heter hon? Vad fan heter hon? Förstår du vad jag menar nu när jag säger? Jo, vad är så? Ja. 10 sekunder kvar. Nej. Jag är så jävla usel. Mittbacken. Det är ju något sånt där. Det är ju ditt område. Dalström eller något. Måste vi ha svar? Men det blir... Ja, vi skriver något. Vi skriver något. Så skriver vi... Nej, jag tror inte min nej! Får man, hinner man ändra? Nej, nu är tiden ute. Vi börjar med lag 3-5-2 då. Men mittbacke är ju Linda. Sembrant. Det är nästan 100 på. Det hade man ju också i huvudet. Sen är det ju... Lite taktik att skriva så att man inte riktigt... Nej, exakt. Det där är... Sen är det Blackstenius, tror vi kommer spela på någon position. Ja. Och sen så har vi Sofia Jakobsson som kan ha spelat ute till höger. Mm. Vi har inte skrivit någonting för att det är inte våran genre. Vi skrev, vad heter hon, Jagoni ja, men hon är ju en hoppare eller något sånt där. Kommer ihåg matchen, ingen spelare Nej, fan, inte här. Vi tittar på vilka som var de rätta svaren då. Jakobsson, Sembrant. Nej, nej, vad fan, varför skrev vi inte ner det? Men två poäng till er. Ja, vad fan, jag var ju inte så. Ja. Ska ta det. Det roliga är att vi hade skrivit ner, vi gjorde en Gusten och Wilbert. Ja, vi skrev ner Lotta Schelin. Vi bara yes, en klar. Ska vi få två poäng också eller hur? Ja, det har ni fått. Det har ni fått väl? Nej. Det tror jag inte. Jo, 16-5 tror jag det står. 16-5 till er. Det får räcka. Det får räcka. Väggspel är alltså en spelartrupp då. Och ert jobb är att nämna en spelare i taget. Och så bollas det över då till det andra laget. Det lag som svarar fel först förlorar. Till exempel om man antingen svarar då en spelare som det andra laget redan har nämnt som är rätt. Eller om man helt enkelt säger en spelare som inte var med i den här truppen. Mm. Mm. Och det ledande laget får börja helt enkelt. Och spelartruppen som ni ska nämna spelare från är Sveriges EM-trupp från 2008. Och om ni är redo så kan vi dra igång. Lag 3-5-2 kommer alltså börja med att skicka över en spelare. Redo? Ja, hyfsat i alla fall va? Då börjar vi. Då börjar vi med att säga Zlatan Ibrahimovic. Ja, då säger vi Anders Svensson. Då säger vi Andreas Isaksson. Olof Mellberg. Då säger vi... Kör. Andreas Granqvist. Ja. Kim Källström. Mm. Då säger vi Mikael Lustig. Den var... Det är fel. Åh, viktigt. Va? Grande. Mm. Då blir det 3 poäng till den er. Den behövde vi. Ja. Första momentet ni... Eller andra momentet ni vinner är det faktiskt.
Jag vet vad jag bara sitter och tänker, jag är helt på helt fel mästerskap. Jag har skrivit upp Rosenberg, jag tänker på 12:an, är lustig med stolpen och, ja, det är ju inga poäng. Mm. Nej, nej, det här var inte ruskigt svagt alls. Vi you win some you lose some. Får jag ta på mig? Ja, det var bra. Just det, Fredrik Stor. Mm. Mm. Vem hade högerbacken där? Fredrik Stor. Ja. Mm. Ni hade fler på lager. Nå ett par till. Ja, hade väl ni också. Ja, jag var ju på fel mästerskap, så att, det var alldeles tufft. Ja, här ser vi ju truppen i sin helhet. Mm. Fin trupp, det där. Mm. Och nu är det dags att gå vidare till karriären. Karriären är ju som så att ni kommer få se en spelares klubbadresser och vilka år spelaren representerar dem. Och ert jobb är alltså att helt enkelt gissa på vem spelaren är. Och ni trycker när ni tror jag vet rätt svar då. Så det är först på knapparna här som gäller. Är ni redo? Ja. Då börjar vi med den första spelaren. Vem är det här? Inledd och avslutar du. Oh, Jesper, du var het på det här förra veckan. Javier Saviola. Mm, det är rätt. Bra jobbat. Ja, bra. Hade ni den? Nej. Jag inte. Vem hade du tänkt att ta? Jag kom på att det inte var rätt, men det kunde vara typ Riquelme, men sen har inte han varit i de klubbarna. Vad tog du på, Jesper? Barca. Ja, många matcher Barca och sen Olympiakos också. Ja. Så Argentina, det var ju en argentinare onekligen. Så att, Snyggt jobbat. Mm. Vi går vidare till nästa spelare. Vem är det här? Oj, vänta. Daniel Landskog. Det är rätt. David. Jag sa ju det. Jag landade ner på det. Men, ja, precis. Mm. Det är slarvigt. Jag blev ju pressad över att jag kom inte så långt ner med få mål. Men sen så får man ändå säga att Nannis stat i Norge sticker ut. Satan. 100 mål på 47 matcher. Det var en galen. Ja. 18-10 står det till er. Vi tar den sista spelaren. Vem är det här? Graziano Pelle. Det är rätt. Du är fortsatt helt på det här. Vad tog du det här på då? Southampton till Kina. Ja, det var det du tog det på? Ja, men det också var ju en italienare vi sökte. Ja, Ibland är du dum i huvudet. På ett bra sätt. Ja. Lite sådär. Autistisk. 2010, hur känns det? Det är en stark ledning ändå. Det bra. Känns bra. Känns bra. Mm. Och det stör mig att jag inte tog någon skog. Ja, där trodde jag att du skulle ta direkt faktiskt. Ja, men jag fastnade på vem har varit i Malmö, Djurgården, vet så. Kom jag liksom inte ner. Men när vi väl kom ner så var det ju uppenbart. Mm. Först på bollen är det som gäller. Den som kör den här omgången, jag tycker mig se att ni har valt redan. Ja. Men bara så att ni vet då att den som kör det här får inte köra det sista momentet som är gegenpressen. Nej. Så att, Jesper, du känner dig het på det här. Alltså jag känner mig att jag behöver inte vara snabb på knappen i och med att David inte trycker. Ingen dum. Utan han väntar ut. Så att. Mm. Vi har ju lite nya poängregler den här gången. Är man den första som trycker och svarar rätt, då får man 2 poäng. Svarar man fel och finns fortfarande minus då får man -1. Och frågan bollas över till nästa. Men den personen kan bara få 1 poäng om den har rätt, men heller inget minuspoäng. Exakt. Så att, nytt är att man alltså då får 2 poäng om man är först på bollen då, och trycker och svarar rätt. Och totalt är det alltså 10 frågor, så att... Är man riktigt, riktigt bra så kan man få 20 poäng. Enkel matte, det är ni med på. Är ni redo, David och Jesper? Mm. Yes. Då börjar vi med första frågan. Först på bollen alltså. Vem sa det berömda citatet? Att spela fotboll är enkelt, men att spela enkel fotboll är det svåraste.
tryck nu. Ingen som vågar trycka. Rätt svar är Johan Cruyff. Åh, det var Cruyff. Fråga två. Vilken fransk klubb spelade Zinedine Zidane för innan han gick till Juventus? Bordeaux. Rätt. Mm, bra. Två poäng där till 3-5-2. Snyggt. Fråga tre. Vilken klubb håller Elton John på? Watford. Rätt. Hade du det helt? Ja. Ja. Fråga nummer fyra. Säsongen 2003-2004 vann Valencia La Liga med 77 poäng. Vem tränade laget? Pellegrino. Fel. Hector Cooper. Också fel. Nej, braffa var det. Ja, men jag fick in minus. Ja, minus en där. Ja. Jag var faktiskt också Hector Cooper. Fråga nummer fem. Vilken klubb var José Mourinhos första proffsklubb som huvudtränare? Han säger fel nu. Måste jag Porto. Fel. Sluta. Är det inte? Ja, men jag har chans. Det är någon så liten sketaklubb i... vad heter den där? Jag har ju varit det. Vittoria Setúbal. Fel. Okay. Benfica. Benfica. Ja. Tjena. Fråga nummer sex. Vem var det senaste svensken att vinna MLS? Stefan Ishizaki. Fel. Men vad fan! Mm. Ja, nu vet jag! Ja, jag passar. Får jag svara? Du får svara, men du får ingen poäng. Svensson skulle jag svara. Ja. Fan, idiot. Vann Ishizaki mygga? Ja, det gjorde han. Jag går vidare till fråga nummer sju. Vilket nummer hade Emmanuel Adebayor på tröjan när han spelade i Real Madrid? Inte en susning. Det kanske inte är värt att chansa längre. Nej, det är... Men det bara går vi. Jag chansar inte på det. Okej. Hade han inte? Rätt svar är nummer sex. Nej, sex. Och nu går vi till att fråga nummer åtta. Vilken före detta superstjärna hade smeknamnet Blonda Pilen? Lasaeta Rubia. Fan, får jag inte chansar? Nej. Vi leder mig så mycket. Ja. Chans. Caniggia. Fel. Får ni chansa utan att förlora? Ja. Nu får du Nej. Blonda Pilen. En blond. Nej. Torres. Det är fel. Alfredo Di Stefano. Mm. Näst sista fråga. Erling Braut Haaland är kanske det hetaste fotbollsnamnet i världen just nu. Var spelade anfallaren innan han skrev på för Red Bull Salzburg? Molde. Bra. Rätt. Fan, när blev du snabb? Du har suttit här och bara väntat in varenda fråga i de två. Ny taktik idag. Ja. Sista frågan. Från vilken stad kommer den tyska klubben São Pauli ifrån? Hamburg. Rätt. Fan, jag har inte ens... Vackert. Ni har ju verkligen hittat här vem som ska köra de här. Ja. Som sagt, med synkare. Ja, jag känner det, för jag lever vass här. Med synkare de gubbarna. Mm. Nej, det är synkare. 27 står det till lag 3-5-2 mot proffsen här. Då kan vi komma upp på kryss, va? Ja, exakt. Du behöver ta en halvfullt. Ja, halvfullt eller halvtomt glas, det är helt rätt. Man ska se det positiva. Nu är det alltså dags för det sista momentet i veckans avsnitt som är Gegenpress. Ja, Johan, det är upp till bevis, eller på att säga. Men framförallt är det ju press på det här nu att ta poäng. Du kommer få se... totalt 20 spelare. Får se om du hinner hela vägen. Du har 50 sekunder på dig och du ska berätta för oss vilka spelarna på bilderna är. Och kan du inte så säger du pass och går vidare. Du får inga minuspoäng så, men du har 50 sekunder på dig. Känner du redo? Kör! Mm, då drar vi igång! Pass. Pass. Rapino. Mendieta. Pass. Maldini. Pass. Pass. Pass.
Sean-Roch Phillips. Jörgensen. Pass. Woodgate. Skog. Inte Wombeck. Ah! Där var tiden ute. Och ja, Johan, hur känns det? Nej, det känns inte bra. Riktigt kallt. Man känner ju ändå varje spelare, men sen hjärnsläpp liksom. Vad fick jag, 3 poäng eller? Men vi får se. Det kommer jag berätta för er lite. Det är mer än 0. Först ska vi ta in det andra laget och Jesper Hoffman. Jesper, känner du pressen här nu eller vad tror du? Så jag känner, jag har ju en egen press på mig själv att jag ska leverera. Jag tror ju att vi bör vinna matchen. Men jag är taggad. Mm. Och rutinerad i de här sammanhangen får man ju säga. Är du redo? Yes. Mm. Då drar vi igång. Du vet ju reglerna. Du svarar pass om du inte kan. Och det är bara att nämna spelarna på bilderna. Då drar vi igång. 50 sekunder har du på dig. Klischee. Bravo. Rapinoe. Salgado. Det där är ju Hellvägg. Pass. Sico. Det där är ju Valeron. Sean Wright Phillips. Dansken. Romedal. Weiss. Woodgate. Det där är ju Blackstenius. Nej, pass. Pandev. Du har den. Bra jobbat. Du kan inte med den. Nej. Alltså på riktigt, min största idol. Ja, men Sokrates. Ja. Jag kan inte se skillnad mellan dem. Och då tar jag alltid fel. Du har ju den bilden på... Ja, överallt. Hur kändes det då, Jesper? Ja, jag får ju skäll här för att jag bränner Sokrates. Jag alltså, såhär, direkt då David bara blir... Nej, men David har ju den som profilbild på sin WhatsApp. Men, och han heter Sokrates där också. Men ja, jag, även jag får göra lite villbacher ibland också. Men i övrigt kändes det... Ja, men helt okej. Jag tyckte det var svårt idag. Det här var några svåraste hittills. Ja, jag tycker faktiskt det. Men några satt jag väl i alla fall. Mm. Ingen av er hängde ju med hela vägen. Alltså, kunde ta alla 20 namnen. Ni hann ju inte dit, någon av er. Vi ska se om kontrollrummet har ställningen, vad det blev för vardera lag i den här tävlingen. Och då har vi fått resultatet. David, du sa att du kunde läsa Johans pokerface här när ni klev in. Hur många poäng tror du de tog? Nej, men jag ser nu att de tog 3 och det är ju... Det var den gissningen. Ja, nej, men den är, det är ju spännande ändå med Johan att... Så, jag är känd för att ha svårt att dölja besvikelse och sådana saker, men du såg ut som en riktig jävla hängbjörk alltså, när man kom in. Så då fattar man att det var dåligt. Eller, det var inte speciellt lyckat, men inte dåligt. Det var svårt, ska jag säga. Mm. Det var svårt, men att dra om en diet istället för Salgado var ju iskallt. Mm. Ja, och Blackburn, tänkte jag. Ja, det var... Men tog du Sokrates eller inte? Nej. Jag har inget uppslagsverk. Då var inte vi födda. Beviset. Men du gjorde ju bra ifrån dig, Jesper. Alltså, du satte ju många här. Ja. Ja, vad blev det? 10-3. Ja, det är skitbra. Blev det. Mm. Ja, men det är bra, Jesper. Det är bra. Det är ju bra jobbat faktiskt. Men jag fick inte Pandev. Det var kort tid. Domarna var glasklara. Vilka var de som inte var, som var kvar att ta? Ja, vi kan väl titta på de som var efter Goran Pandev då. Se om ni kan sätta vem det här är. Ari. Mm. Ari da Silva. Rätt. Det där är Chigrinski. Yes. Åh, heter den gamla där? Det är ju han. Trött fransman, va? Ja. Är det inte det? Men han måste vara Skilacci, nej. Skilacci. Var det? Mm-hmm. Där har vi ju Ambrosini. Mm. Ja. Men vad fan, det är alltid skönt att du levererar mer än de som vi möter. Ja. Var det rätt på Rapinoe, eller vet du? Ja, Rapinoe. Den hade Johan åt. Ja. Det var inga konstigheter. Och Blackstenius, jag började lära mig dem. Jag tog Skog istället för Blackstenius. Gubbarna. Ja. Tog du Olivia Skog på henne? Ja. Ja, det är slarvigt. Mm. Ja, det. Mm. Men jag hade Skog uppskrivet här förut. När det var Skog. Ja. I staten eller något sånt.
Men denna ödmjuke duo fortsätter att vinna alltså. Ja, vi gör ju det. 37-10, stort grattis. Mm. Tack, tack. Nu måste ju ändå självförtroendet vara, om inte på topp så väldigt nära toppen. Nej, men så grejen är att jag tror, det är ju så svårt att säga att man är mycket bättre än de man möter. Det är lite grann med vilka frågor man får och så vidare. Sen har vi gjort det här några gånger så vi börjar bli liksom rätt samkörda på vem som ska göra vad. Liksom, och så. Men, det är en fördel man förtjänar. Ja, men ja, det var en tuff match. Men man, inte de tror på det. Det är ju, och det kan nog de här killarna stryka under på, att det är ju under den här tidspressen, speciellt under tycker jag, spelartruppen och startälvorna. Man vill ju gräva lite i sitt... i sitt register, men man hinner inte riktigt med det. Och det är alltid lättare att sitta och kolla in utan att ha... Det är så mycket, så vet man om man ska torska så ska de bli svinjobbiga och hetsa och sådär. Så det är mycket press. Men jag tycker att vi Johan ser ändå det bra. Som en, jag vet inte hur Jesper är riktigt, men Johan ser ändå som en ganska god vinnare. Jag bara har den känslan. Vi får se. Eller kan, blir du en riktig gris när du vinner? Vi kan gå ut till pingen så här, får vi se hur vinnare uppträder. Nej, men jag försöker vara en ganska mycket vinnare också. Jesper, hur känner du då? Ja, jag är jättedålig vinnare. Och, ja. Är du dålig förlorare? Alltså, nu är, det, jag har ju liksom, sett det efter matchen. Det beror helt och hållet på. Alltså, nu var det liksom... Det var liksom 4-0 i paus. Och då vet man det över. Då kan inte vara liksom... Då är man inte lack. Nej. Men jag kan säga att det var... För vår del kan jag säga att det var nervös redan vid Klunsen. Ja. Att det var viktigt. Det var där det avgjordes. Ja. Lite grann. 90-tal, 2010-tal. Det blev viktigt för oss. Och där... Jag var ju lite irriterad på Fjällre att han skulle... Men hade på, du grejer? På 90-talet. Jag tyckte de var jättesvåra. Mm. Jag hade... Det var svårt. Mm. Och det är så jobbigt med de här åren som går ihop. Och det har jag varit på studierummet här om att semifinallag är alltid kluriga. Speciellt så långt bak i tiden. Så att, det var lurigt. Det var lurigt, men vi säger stort grattis till lag 3-5-2 och till proffsen då. Så ser vi på återseende då. Gärna. För ni vill ju ha en revansch på det. Ja, absolut. Då kan vi liksom lägga upp taktiken lite mer och prata oss samman. Vi fick lagen igår och så att, ja. Fick starta även i år. Ja, vi får se om den ödmjuka duon lyckas slå nästa par som kommer in till nästa avsnitt. Hoppas ni har haft kul och hoppas ni har lyckats gissa rätt tillsammans med de tävlande i studion. Så ses vi nästa gång.